Men hur har du det här jävla två tredjedels det som är kvar? Allt det här materialistiska som de vill ha, va? Det är de där fähundarna socialdemokraterna. För de jävlarna satt och hade makten och medlen, hela jävla utopin, och sket och göra någonting med det. Det är ju för fan deras jävla ruttna underkastelsepolitik. Vad fan gjorde de med det? Va? Det är samma förbannade jävla underklass som är fattig nu idag med. Som inte har mer frihet än vad de hade när de var arbetarslavar, fast de heter något annat. Det är samma jävla arbetarbarn, fast de kallar det något annat nu, va? För att det är arbetare utan arbete som inte kan läsa och skriva och få någon ordentlig utbildning nu som för 50 år sedan minst. Och vad fan ska de läsa och tänka för? Och får det bättre för när de ju bara ska supa ner sig och runka skallen av sig och skingras för vinden som de går där som dödens lammungar med vad fan som helst, med bara förnedring. Det finns ju fan inget kvar då mer än att supa. Men den jag är, för jag visste, fick skaffa min egen jävla utbildning själv. Ingen annan jävel. Jag ska bli den mest bildade arbetarungen i det här landet. Inte en jävel ska veta mer än jag. Jag ska slå, jag ska sparka de jävlarna där i bildningen. Och så har jag gjort det med sig, som klart. Ja, då som till och med har spelat Sartre. Den här bakom stängda dörrar på studentteatern, men det gjorde jag. Och jag har glömt ingenting, och jag har mitt eget ansikte, och det har jag.